Det är kompost. Har du fått post? Ja, det är kompost. Ja, massor med post. Har du fått post? Ja, det är mest flaskpost. Har du fått mycket flaskpost? Ja, flaskpost. Det har kommit ett brev till mig här. Det var väldigt gott. Det är, vad är det här då? Det är PS. Här är en överraskning åt oss båda två. Titta, hårvatten. En flaska hårvatten. De tyckte jag var så rufsig i håret. Det här är PS i alla fall. Det är ingen PS. Det är hårvatten åt dig. Carl Gustav Lindstedts gata på Kungsholmen i Stockholm. Bara ett stenkast från den port på Fleminggatan där han nötte trapporna som barn. Långt innan han blev Carl Gustav med svenska folket. Skulle jag kunna få spela barndomshemmet? Visst, varsågod. Tackar. Nej. Det låter för tråkigt det där du. Jag hade en så tråkig barndom också. Jag var lite undernärd, kommer jag ihåg. Jag fick fiskleversanolja. Jag har inte bara behållit min ungdomliga figur, jag har fördubblat den också. Och så var jag uppe med blommor till Södra Teatern. Min pappa var blomsterhandlare. Då ska man alltid lämna fram blommorna till den artist det gällde. För annars så, om man lämnade upp det i slutet, då fick jag alltid primadonnan alla blommor. Ja. Då hade jag fått till Tom Odén. Så jag skulle gå och sätta mig bakom och vänta på honom. Jag såg ingen Tom Odén. Så kom fram en stor gubbe med stort skägg och en lång röd näsa. Så, vad går du på? Jag ska lämna blommor till Tom Odén. Fan, det är jag. Ta hit blommorna. Vänta, ta för en krona. Jag fick en hel krona. Det var matinéer som gav oss idéer, som Färbank som var på språng. Zorros märke i pannan, det hade varannan, när man var grann en gång. Jag är tacksam för min barndom på er. Det låter hemskt att säga det, men alltså, när man inte har några föräldrar, även om man har hjälp av syskonen, men man får lära sig väldigt mycket. Carl Gustav var helt självlärd som aktör, och vägen till scenen gick via ungdomsteater inom SSU. Jag var nybörjare, jag var så rädd för Järrel och de här stora från Dramaten och man slog in och man kom av sig på replik när man skämdes ju livet ut sig då bland riktiga skådespelare. Radioteatern ger som ni behagar. Då tar jag med mig Rosalinda upp till jakthyddan. Tjänstefolket är ledigt. Det är 300 mil till närmaste granne. Bekänten är död. Telefonen är i kuffonen. Då ska hon se mig in i ögonen och säga: åh, den här stunden har jag väntat på i 15 år. Och så går vi i säng med varandra. Nej, vänta nu. Det där var inte som ni behagar. Det var som jag behagar. Med gruppen Tre Knas tog Carl Gustav steget från glad amatör till proffs. Med den för tiden nya crazy-humorn. Jag letar efter. Det är någon som har lagt rabarber på min hand. Trion upptäcktes av Gösta Bernhard och engagerades på Casinoteatern. Där det snabbt stod klart att Carl Gustav stod i en klass för sig. Svingen är död, sov i ro. Erlings trumpet, snyfta ho. Nalen har flaggan på halvstång idag. Orsaken till det vet jag. Carl Gustav lämnade Casino efter en ekonomisk schism och slog sig ihop med Arne Källerud. Carl Gustav, nu har du bara en enda chans kvar. Vadå? Vet du vad du ska göra? Du ska ju försöka göra en tough guy alltså. En sån där, du vet. Visst, förstår du. Riktig hårdning ska jag göra och sen ska du röka, förstår du. Och i radio gjorde Carl Gustav på 50-talet succé som hjälpsamma herrn. En figur som även hamnade på bioduken. Är man bara lite händig så är det inte alls så svårt. Vi ska börja från det här hållet. Hallå! Hallå! Vem är det som har släckt solen? Ja! Jag tog jag vägen? Jag så här. Tillsammans med Källerud drev Carl Gustav i början på 60-talet Nöjeskatten på Söder i Stockholm. Där de gjorde succé tillsammans med bland andra Lillbabs. Där är hon. Just det. Hon, hon tog mig på orden. Ja, hon kunde inte veta att jag törs inte. Ja. Jag vet inte vad man ska göra. Carl Gustav, jag ska hjälpa dig. Nej. Se på mig. Det är tacksam om jag slipper honom. Carl Gustav fann sin livskamrat Tully tidigt. Och de höll ihop hela livet. De fick flera barn, bland andra skådespelaren Pierre Lindstedt. Pierre är äldst av tre barn. Vad heter de andra?
Pia och Peggy. Pia och alla heter på P. Ja. Det fanns inte p-piller på den tiden. Som äldre fick Carl Gustav visa prov på en annan sida inom skådespeleriet. Genom Bo Widerberg. Jag satt och körde. Jag mådde fint. Jag satt till och med och tittade på landskapet. Det är så vackert där uppe. Träden är så gröna och lummiga. Solen värmde så skönt. Jag satt och njöt. Jag öppnade vindrutan och satt och körde. Så plötsligt så körde jag vägen. Jag glömde bort att jag körde bil. Hade jag girat åt andra hållet kunde jag ha kört igen. Jag får såna unga tankar. Han är Sveriges bästa aktör, men det visste jag inte då. Riktigt så noga som jag vet nu. Vad du har är det som... Det har många fina ord utomlands. I Sverige kallar vi det närvaro. Och då vet du precis vad jag menar. På gamla dagar har jag fått vara med väldigt mycket olika. Det tar så lång tid att lära sig det här yrket. Jag har ju själv varit med och sett vad efter man kommer underfund med hur man ska göra och sådär. Lär sig av andra. Får jag fråga, fastar ni? Sitter ni bara här och degar? Och flicka, jag kan tala om för er, jag har gått igenom alla turerna. Jag har ätit filmat med Mona Tumba. Jag har svettats med Lillbabs och jag har sprungit på toaletten med Sune Lavemang. Det är svårast att vara rolig. Om man ser dramatik, den är skriven exakt och väcker de känslorna direkt. Humorn är så olika, va? Och i somras när jag badar naken spritt, en nunna svimma när hon såg min... som har skrivit det. Det är visst, det är ingen Sankt Bernhard det där. Privat var Carl Gustav inte den som tog plats direkt. Och att han skulle få en gata uppkallad efter sig hade han nog knappast kunnat föreställa sig. Men den bevarar minnet av en av våra mest älskade underhållare åt eftervärlden. Som jag visst för sig att vi skådespelare bara tänker på vin, kvinnor, sång och fest. Och det är inte så dumt i sig. Thank you.